Hej, välkomna till en väldigt viktig video. För servern är nu 24-7! Yay! Äggligen! Och det kommer den vara i ungefär 3 månader, minst. Om inte för länge. Ja. Och det kan hända att vi kommer få starta om när eller någonting nu i början. Vi kanske lägger till några fler plugins. Vi har haft typ suttit grejer med en hel dag för att få igång det. 2. Ja, 2. Det tog jävligt lång tid att få över den här världen, för den var 1 gig stor, hela ettårsvärlden. Och det stod att de bara kunde ta emot 400 megabyte, så... Så det gick typ... Nej, de blev 600 typ. Hur många gånger har vi inte tagit live-support eller? Några gånger. Nej, 635 eller något blev det när vi packade in den. Ja, men sen behövde vi inte packa in den för att... Ja, det är en lång historia i alla fall. Riktigt lång, för lång. Mhm, och sen... Såklart, efter vi hade fått in världen. Jag ändrar så... här. Det är ju fel. Nej, för den ska vara så. Så är den där. Nej, jag ser inte det. Ja, men efter vi hade fått in världen på själva hemsidan där man ändrar det, så är det såklart att pluggarna ska se på mig. Så först drog vi in alla pluggins vi hade från vanliga servern när jag höll den. Eller man kryssar i vilken man ska ha. Och såklart funkar inte permissions EX på det, alla andra funkar. Och då fick man gå in på en annan sak och lägga in det manuellt. Och så, ja, det tog kanske 3 timmar att få igång det. Och mycket för att vi har tagit live support är för att man ska trycka på en länk för att typ få ladda ner en viss sak som man ska lägga in. Och den länken funkade, och det var inte bara för oss utan det var ett stort problem de hade. Så vi har tittat livesport 10-15 gånger eller något. Om inte mer. Men nu är det klart som sagt. Så. Äntligen. Ja. Ljudet kan vara konstigt för att vi lanar och micken är emellan oss. Och det är väldigt lite lagg än så länge vad vi vet på den servern. Jag känner inget lagg alls typ. Och så inget lagg nu höll i den heller. Bara du inte orkar hålla i den. Nej, för det var för jävla jobbigt att behöva starta den hela jävla tiden. Var det så att det dog eller? Sen tog det 3 miljarder ljusår på min dator. Nej, men det är asmigt på min dator och här har någon refat. Kolla creepern! Kolla creepern! Kolla creepern! Vad? Vad? Vart? Nja. Oi! Åh, där! Ma! Vem har byggt här då? Jag har ingen aning. Men... IP'n kommer stå i... Kommer stå, exakt, kommer stå nu någon gång, ja, ungefär. Ja. Typ nu. Ja, nej, ja, men hoppas ni gillar att den är 24-7, lika mycket som vi är. Men det var allt vi hade att säga, så hej då! Hej då!